Det är kaos på den italienska ön Lampedusa efter att tusentals ekonomiska illegala migranter har strömmat dit över Medelhavet från Afrika. Vi kan ju titta på hur det ser ut. På plats är också en massa europeiska asylaktivister som är där för att hjälpa migranterna. Videoklipp sprids i sociala medier där europeiska kvinnor som rest dit för att hjälpa dansar med de illegala migranterna. Och Röda Korset är på plats för att hjälpa de här migranterna vidare in i Europa. Ja, samma Röda Korset som lurade svenska ungdomar att de skulle hjälpa ensamkommande flyktingbarn som visade sig vara afghanska vuxna män. Hjälpa er. Burkina. Et toi? Sénégal. Sénégal. Quel pays? Burkina Faso. Excusez-moi. Quel pays? Burkina. Et toi? Oui, Burkina Faso. Sorry. They can't release an interview. No. Quel pays? Quel pays? La Côte d'Ivoire. Quel pays? Guinée. Det här är alltså inga flyktingar utan det här är migranter som vill ta sig till Europa för att ta del av vårt välstånd. Men trots detta har EU-kommissionens ordförande Ursula von der Leyen nu gått ut och vädjat till EUs medlemsländer, inklusive Sverige, och ta emot migranter från Lampedusa. Som om det vore någonting vi måste göra. Det här ämnet togs upp i söndagens avsnitt av Agenda i SVT och Moderaterna säger att Sverige inte ska ta emot några migranter från Lampedusa medan Miljöpartiets Annika Hirvonen säger så här. Det viktigaste är att motverka klimatförändringarna och att se till att man stärker utvecklingen, demokratiseringen i de länder som människor flyr ifrån. Om vi inte klarar av att motverka grundorsakerna till att människor flyr, då kommer vi tyvärr att se ännu fler som behöver fly. Vänta nu här. Sa miljöpartisten just någonting som kan tolkas som hjälpa på plats? Jag tycker mig känna igen det. Aha, just det. Sverigedemokraterna har sagt det hur många år som helst. Men vad har miljöpartisterna sagt då? Ja, men jaha. Det var ju bara nonsens. Sen sa hon visserligen så här också. Så Sverige ska ta emot flyktingar nu i det här skedet, det är ditt svar? Alltså Sverige har ju väldigt få som söker asyl och Sverige har också tagit emot ganska men få ukrainare. Men kan du svara på frågan? Så det är det hon vädjar om här, ja. Ursula von der Leyen. Jag tycker Sverige att Sverige och alla EU-länder ska bidra. Okay. Så hon tycker att Sverige och Europa bara ska tacka och ta emot när illegala migranter tar sig hit från Afrika. För det har ju funkat så bra hittills. Sverige riktigt blomstrar efter att våra tidigare regeringar har importerat hundratusentals illegala migranter utan asylskäl. De här migranterna är ju inte ens flyktingar. Det är en massa män som överger sina länder av ekonomiska skäl. Det här är ju att likställa med en invasion. De respekterar inte våra landsgränser. Så vad har dessa illegala migranter i Europa att göra? Ingenting. Vi ska stärka våra landsgränser och de ska skickas tillbaka till sina hemländer. Miljöpartiet har inte lärt sig någonting. De är totalt verklighetsfrånvända.